Imorgon. Jag vet inte varför jag alltid behöver in här, men nu ska jag lägga ut bilen vi gjorde igår. Och sen så ska jag komma Andreas och hämta mig. Jag ska hämta släp till hans bil. Och sen så ska vi till Jafet igen. Bilen är uppe. Andreas står där borta och väntar på mig. Nu ska ni få se min morgonrutin här egentligen. Kör alltid när han har öppnat fullt. Fan bara du som sovit länge ju. Nej, kicken i. God morgon, detta. Sitta och redigera. Nej. Har du printat? Nej. Jag är svin. Ja, Andreas. Vad ska vi göra nu då? Vi ska åka hämta släpp. Det är vi som kör eller ska jag köra? Det är jag som kör. Ja. Vi ska hämta ett släpp då av Lara. Han med oh-shit-släpp. Ett oh-shit-släpp för att få någon av oss pajar. Först Mr. Pussy ska åka på utboxen, så jag vet inte om det är ett oh-shit-släpp längre. Nej, jag ska inte åka ut på det. Nej, men bilen ska. Ja. Kanske. Vi har på ränta i Höganäs och hyra släpp. Jävla trevliga killar som hjälper till. Ja, det är mycket trevligt. Mycket det är faktiskt den bästa killen här. Nej, faktiskt den bästa killen. Ja, två bästa killen är Mattias hans fässa. Yeah. Sen kommer Karlsson, han jobbar inte här. Nej, han ska ju bara köra den. Han ska köra den, ja. Så här är den. Så en 75 000 ton släpp. Så den pärlar en Supra, väg ut Spanien. Yeah. Om jag pratar konstigt så är det för att de har snusklubbar här, så jag har en munnen. Gott är det. 12 släpp, gillar vi. Bästa. Kolla, han kör utan strumpor då. Gucci nu. Jag ser inte ut att väga 2 ton. Du drar det ganska lätt. Ja. Åh nej, har vi ingen dragkrok? Ja, vi har största problemet här. Det passar inte. Nej, den är sned. Hur fan löser man det? Oj, oj, oj. Nej, det händer ingenting. Oj, oj. Den ska jag starta då. Åh, där kom den. Det är lite så körigt när det är kallt ute. Ja, visst. Men man vet ju hur det blir liksom. Yeah. Det är inte alltid man fäller ut den när det är kallt liksom. Här har vi the man of the hour. Ja. Bäste Mattias. Fixar släp på det här. Fixar släp. Fixar släp. Står fina Audin. Fina Audin. Ja, en ful Volvo om vi täcker den. Nej, den är fin. Det är fin, med kärlek. Med kärlek, ja. Det är så mycket firmakillar här nu. Firmabilen, firmakläder. Firmakaffe. Firmaklubba. Vi mäter här nu hur bred släpen är. Andreas är 1,95. 1,90. 1,90. Släpen var 1,95 tror vi. Ja. Han har ingen tumstock att höja ut. Kan vi sova här ju? Ja, kanon. Fan, vi får kanske ha många här om vi lägger upp på det hållet ju. Ja. Det är så får vi plats många. Vi ska bara sova på det. Ja, ja. Vi ska ta en bil på det. Så nu är vi här. Har lämnat av släpen. Körde biltema och handla. Ska Andreas, han ska bygga elhiss här va? Och jag ska se om min bil startar ju. Och sen kanske bygga ett avgassystem till den. 95 decibel. Måste ju. Jag måste ju det, men... Det är inte på decibelen är problemet. Jag måste ju kanske det. Ja, vi ser i alla fall om vi gör det eller inte. Det är ju racecar nu, för nu slutar det ju vid bakaxeln. Det gör ju alla racerbilar, det är så gammalt. Nu är vi här. Den är fortfarande inte startad. Nej, det gick inte alls bra. Men kolla, fint, vi har gjort lösningen av batteriet nu. Det är vi färgat sist. Jävlar vad fint. Ämne blev bra. Ber om ursäkt att det är lite gubbar filmat nu, det är Andreas som filmar. Mm. Stadigt på handen. Stadigt på handen. Det ser rätt så mysigt ut någonstans. Det är faktiskt mysigt. Man kan göra en sån swipe här nu. Allt fungerar då. Det är så fetaste. Låter man resa mig i alla fall. Nej, vad händer det? Nej, det är kick i det igen. Men nu är det... Copyright bra. Vi lägger en silver istället, blir mycket fetare. Men så har vi... Men du, den har jag faktiskt gjort så bra den blev. Den gjorde jag. Nej, den blev faktiskt jävligt bra. Förutom att du inte lackar kanterna först. Ja, men jag tar inte lacka den, jag har inte så mycket färg. Ja. Ska jag göra det jag gör bäst? Sätta vinkelslipen i en E30. Det är min favoritsyssla här i livet. Gör sälen då. Gör sälen? Ja. Det blir rätt bra nu när vi får äta lite. Faktiskt. Det blir ganska bra. Detta här ramlar jag av förra stör upp. Och det ser, om ni ser så är det kanske inte det bästa skicket heller. Det har legat i marken lite då och då. Vi ska försöka fixa på ljuddämparen här på den vänstra. Och så där är det andra röret. Det är inte heller så jävla friskt som ni ser.
men det går nu ändå. Så tänkte jag om jag drar 90 för att komma under den bilen där. Och sen så bara rakt här på den vänster och så ut. För där är liksom balken som högst, där är det precis bredvid tanken. Och sen försöka sikta ut här på den vänster. Och sen kan jag försöka använda så mycket vi kan av det gamla, så att det blir väl en ta lite mått och sen köra till Biltema och försöka, ja, försöka fixa några. Nu ska vi ta Kalles resa till Biltema. Fixa, klockan är typ 5 nu, vi har ju missat släkat som fan hela dagen. Eller vi har inte släkat, vi har ju lastat hela bilen och sånt. Jag vet inte om vi filmar någonting när de lastar. Nej, det gör vi inte. Nej, men den är lastad i alla fall, hela enda servicebilen med 300 000 miljoner däck. Ja. Så vi är nästan klar. Vi är under G. Ska vi bygga av efter vi? Vi ska börja bygga av efter och sänka bilen lite mer och lite sånt. Men Lasse. Kula på jula. Kör då. Kul på jula. Ah! Vad skulle vi ha nu, Kalle? Vad fan skulle vi ha nu? Alltså, vi har glömt. Vi har glömt vi ska ha. Ja, vad skulle vi ha? Presenning. Nej, en presenning och kabelgrej. Och kabelgrej där borta. Kalle kan. Ja, jag tror jävlar, det. Jävlar, fan vad smag med diskgrejen. Skepsen också. King. Woo! Nu är vi tillbaka från vår julabrand. Vi hämtade en sån här. Den köpte vi inte, den lånar vi. Eller vi fick den, men. Och sen så en sån här adapter. Och en förlängningsladden. Och en presenning. En presenning. Och sen så handlar vi lite böjar på Biltema. Vi handlar någonting till den. Nej, så vi hade den adaptern. Den ligger där. Den jävla ska vi ha med också. Och så ska vi bygga lite AG-system här nu. Det blir nog bra. Ja, vi har ett fäste rakt ovanför här nu. Gud vad böj som fan där. Jag kör riktigt jävla härlig Volvo-böj. Men det blev ju rätt bra ändå. Ska jag göra tre? Ja, det blev bra. Alltså, den här är ju aldrig så lågt sen. Nej, den är ju den är fucked up långt upp sen. Sen kommer du ut här. Spett som fan. Så man jobbar. Nu har vi då. Ja, den ska inte vara på då. Det var bara för att hålla upp det. Nu har vi då gjort det här. Sen ska det bli. Nu ska det bara svetsas lite och sen så dit igen. Sen är vi i hamn. Sen är vi i hamn. Nu jävlar är det farligt. Det blir snett som fan. Och det blir jättefult. Jag gillar inte det. Men det får vara sen när vi ska iväg. Vi hinner inte göra mer. Vi får äta dit en fläkt till. Vi fick plats med en fläkt till. Men så blåser upp av luften där från den andra. Så vi måste tejpa en jävla. Annars är den fan redo. Så. Nya fronten på. Ja, den är redo som fan. Starta den så vi hör den låta. Vad ska man kolla? Man ska kolla här. Ja, det är in i själen på alla tittarna. Ja, det är bra. Jag kan stänga av den igen. Så. Så lät den. Så vi bara städar lite här på golvet. Oh jävlar vad gott. Du har det smelar. Ja, ja. Vi städar lite. Lästa lite mer. Och kör in skåpbilen. Det händer en grej här. Fuck man. Alltså det är den nära sängen nu. Åh jävlar, rinner längre in! Mer pappa! Varför rinner den någonstans? Åh jävlar! Du rostar inte domkraften heller i alla fall. Nej precis, det är skitbra egentligen. Tänk inte berätta vad detta är, men det är jävligt fint. Jävlar du! Din röv var där och speglades i vingen. Fan nice. Vingen ser blank ut nu här i kameran. Den blev bra alltså. Nu ser den ju bra om man kan sprayburka här. Så nu är vi ombyttar. Och lästade och klara. Mm. Fast jag har inte ombytt, men jag är färdig. Du, nej, det är ju fan inte. Snickarbyxor. Men, vi kör om hur många timmar? 6, 5,5. Kör vi 5,5 timmar? Ja. Ska ni, jag ska hem och göra klistermarker, vad ska ni göra? Oj, just det, mitt telefon. Kan bara ha. 21:30 är hon nu. Kalle får köra alla hem. Jävlar ser ut som ett alien. Oop. Nej, det blir fokus. Det blir fokus nu. Ja. Kalle får köra alla hem för att vi har varit bilarna. Jävla speglar alltså. Fan, är det custom made? Jävlar, flaxarna jag kör. Jävlar vad gött. Det är helt galet. Fina grejer. Så, har vi varit och handlat. Nu är vi redo för imorgon. Ja. Bitti. Ska vi hem och packa. Nu ska vi hem och packa, jävlar. Förbereda oss mentalt. Ska vi hem och bli packade? Ja, det måste vi göra. Känner skåpet så måste man vara packa. Ja. Yeah. Vi ses. Ha det fint. Ha det bättre. Ha det bättre snart. Du la den alltså. Ha det allt. Ha det allt. Sug på den, Kalle. Hej då. Jag får som vill att se en video om klistermarkerna. Detta är livet med att göra klistermarker. Sitta här, chilla. Vänta på den som ska ut dem. Jag håller på att göra lite om rollerskajar nu. Jag ska prata nu under tiden, varför ni ska få veta. Det är så här det är alltså. Så här är det. Exakt så här är det. Alltid. Men
Nu kommer det inte fler dailyvlogs, eller jag kommer fortfarande göra en dailyvlogg. Men vi kör ju till Eskilstuna i morgonbitti, eller vi är om 5 timmar. Fuck. Jag ska redigera den också. Men om 5 timmar så kör vi till mot Discolans då. Och jag kommer inte kunna, jag har ingen laptop, jag har bara boken här som jag sa förut. Så jag kommer inte kunna lägga ut någonting där. Utan detta blir det som är liksom. Och sen så kommer det, så fort vi kommer hem kommer jag redigera allting och lägga ut som vanligt. Allt som vanligt och så. Så ofta jag bara kan. Sen sätter man sig då med den här lilla vassa jävla grejen. Medan den står där i börsen. Ska vi se här. Här har vi då alla bokstäverna. Så måste man då pela ut liksom alla hålen. Nu ska vi se. Man måste hitta så här och gissa var fan är hålen. Men här är ett till exempel. Pelar man bort det. Pelar man bort nästa. Pelar man bort nästa. Så pelar man bort nästa. Och så nästa. Så, vi är klart. De är klara. Ska det bara läggas på en transfervinyl på den. Sen är vi finito. Så där, första en roller sen klar. Det är bara rollervägen kvar och grava klibbor. Och sen så redigerar videon och så är vi färdiga. Woo, ska bara packa. Kaos överallt, orkar inte. Nu ska vi se hur, inte hur man gör detta, men hur jag gör det, för jag vet inte riktigt vad jag gör, så jag bara gör lite. Det funkar, jag vet inte om detta är så jävla bra sätt, men det funkar. Jag känner inte hur mycket längre den där borta, typ. Och så gissar man en kant så här, rullar den på i den och sen så, om vi hoppas på att det blir bra. Och så blir det inte det. Tack. Det var allting klart. Tack så mycket för den här videon. Och klockan är nu 12:15. Fuck. Och vi ska köra klockan 16. Vi ses. Come and push with us. Cause we don't care if you don't care. So come and push with us. Oh yeah. Don't care if you don't care, so come and push with us.